Några soldater som stod med spön och påkar och skulle slå på dem. Brandchefen, han dog under det här loppet. De två bägge yngre männen, de klarade sig. Och sen skickades de till Marstrands fästning där de försvann efter 7 års straffarbete. Kungen begravdes med sedvanlig pompa i Riddarholmskyrkan i Stockholm. Ni kan se hans kista i gravkoret under golvet. Här ligger också de många barnkistorna. Och här finns hans mor och far och hans drottning. Vad blev då slutomdömet om denne kung som i så unga år fick överta Sverige när det var som allra störst? Historiker har ända fram till vår tid velat se Karl den XI som den ensamme, starke gråkappan. Mannen som praktiskt taget egenhändigt införde enväldet, reduktionen och indelningsverket. Dagens historiker däremot, de ser det annorlunda. De ser att han inte var så stark och ensam. Tvärtom, han var beroende av sina rådgivare, i början väldigt mycket av sin mor. Och han införde ingenting som han själv hade hittat på, utan sådant som andra hade planerat. Man är eniga om att hans uppfostran var mycket bristfällig. Hans utbildning var mycket klen. Men alla är eniga om att Karl den XI försökte dag och natt arbeta på att göra det Sverige han hade fått ärva så bra som möjligt. Visst införde han enväldet. Men han blev aldrig själv någon diktator eller någon glittrande solkung. Tvärtom. Han blev ett levande exempel för många, många generationer av svenska byråkrater efter honom. Ett exempel på hur man ska arbeta plikttroget, målmedvetet, med nit och sparsamhet, självdisciplin och alltid i statsnyttans intresse. Det var det som var arvet efter Karl den XI. Envälde av svensk modell. Baby, maybe I can't love.